Hallå, Martin Karlsson här. Jag är flygande reporter för Leksandsif.se idag. Idag ska vi ta ett snack med Patrik Norén som fick fjolsäsongen spolerad i en skada i fjol. Men nu är han redo för spel igen. Hur känns det för hemmapremiären, Patrik? Det känns bra. Det var ett tag sedan jag spelat tävlingsmatch här i Tagera Arena. Och jag förväntar mig att det ska bli en tuff och rolig match. Vad vet du om Örebros lag i år? De har väl minst lika starkt lag som i fjol, så det blir en tuff match. De kommer nog vara med uppe i toppen och slåss som vi, så nej, det kommer bli tufft. Vad har du för budskap till dem som ser den här videon? Budskapet är att de ska komma hit och kolla på match på onsdag och hjälpa oss att ta 3 poäng. Over and out. Peace. Kom igen! Fint! Örebro!